Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra den här looken. Och den här looken har jag gjort tillsammans bara med kändismärken och influencermärken. Vi pratar alltså kändisar och influencers som har startat sina märken eller gjort collabs. Och jag använder bara produkter ifrån de märkena. Så att jag hoppas att ni är taggade, så ska jag prata om lite av mina favoritprodukter. Men också göra den här looken ganska detaljerat. Men innan vi hoppar in i den här videon så vill jag bara säga att den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med HelloFresh. Om du inte vet vad HelloFresh är, så är det en matlagningsprenumeration kan man väl säga. Du kan alltså varje vecka få hem en stor låda med påsar med färdiga recept och liksom allting du behöver till de recepten för att laga dina måltider. Jag och Fredrik har haft HelloFresh i jättemånga år. Alltså vi snackar 5 kanske år, från och till, oftast till, där vi helt enkelt kör HelloFresh prenumeration. Varför älskar vi HelloFresh då? Mitt vanligaste problem med Fredrik, den här diskussionen har vi alltså jämt. Det är alltså, vad ska vi laga? När ska vi laga det? Vem ska laga det? Ska vi beställa hem mat? Har vi grejer hemma? Måste någon åka handla? Alltså dessa diskussioner, jag är så trött på dessa diskussioner. Och det har Fredrik också varit. Och HelloFresh har eliminerat det problemet helt till oss. För ett skitbra pris så kan man alltså få hem de här lådorna, instruktioner, all mat du behöver, allt sånt. Och det är så smidigt. Det finns recept som alla tycker om. Det finns olika typer av boxar om du vill ha något speciellt. Jag och Fredrik kör den normala boxen för 2 personer, 5 måltider i veckan. Det tycker vi är jätteskönt att veta, att vi alltid har en måltid kvar alla vardagar, för att verkligen ha det lättare att komma på idéer och andra saker, de andra måltiderna. Och vi är så himla nöjda med HelloFresh. Vad är annars möjligt med HelloFresh då? Jo, det är ju givetvis de enkla instruktionerna. Vi använder alltid appen. Och det är inte bara smidigt på ett sätt, utan det är smidigt på många sätt. Bland annat så kan man ju ha, antingen bara låta prenumerationen ligga och man får sina 5 rätter i veckan. Eller så kan man gå in och ändra, man kan lägga till recept, man kan ta bort recept, man kan byta till andra rätter. Det är otroligt flexibelt. Och vi får leverans här på lördagar, och då kommer det någon gång under lördagen. Kommer det en skittrevlig box och det är frysklampor och sånt i den, så att man inte liksom behöver vara hemma och vakta lådan, vilket är fantastiskt, fantastiskt bra. Sen är det ju så himla enkla instruktioner. Det står exakt stegvis: skala det här, gör det här, lägg upp så här, ät så här. Och det är så skönt att slippa den vardagsstressen som man annars kan ha när det kommer till matlagning. Samtidigt som vi alltid är mätta och vi har alltid fått i oss hela kostcirkeln, vilket jag tycker är så himla härligt. Jag har givetvis en rabattkod här tillsammans med HelloFresh. Det är en skitbra rabatt. Allting kommer också stå förtydligat här i bild givetvis, men också under videon. Glöm inte bort att gå via länken om ni är sugna på att handla. Och ja, jag hoppas verkligen att ni testar HelloFresh för er egen skull. Det är en fantastiskt rolig tjänst som jag tror att många av er kommer att tycka om i vardagspusslet. Men nu ska jag inte tjata mer om HelloFresh, förutom att jag verkligen tycker att ni ska testa. Utan nu ska vi sminka oss, vi ska göra den här looken med influencer och kändismärken. Okej, jag har ingen ögonskuggsbas som jag tror att någon influencer slash kändis har liksom tagit fram. Så jag tar min absoluta favorit som vi alltid pratar om, det är Gloss God's Database. Och ja, det är den som jag använder jämt egentligen. Och den lägger jag över hela locket. Sedan tar jag Kajas, som ni vet, alltså det är Bianca Ingrossos märke, lilla svamp, den är faktiskt riktigt bra. Och går över hela området, suger upp liksom överbliven produkt. Och ser till att det ligger som ett mjukt lager på hela locket. Ögonskuggspaletten, eller jag ska inte lämna en sak till, men som jag ska använda på ögonen, är från Kylie Cosmetics. Och det är deras The Bronze Palette. Jag har testat de här, använt de här ganska mycket faktiskt. Och gjort bland annat både TikToks och Instagram grejer med den här. Men jag har inte visat den på YouTube än, vad jag vet. Så jag tänkte att vi kunde hoppa in i den här idag och göra ett riktigt sotigt, mysigt, sånt öga idag. Jag börjar med färgen Mocha Latte, som är den näst mörkaste bruna skuggan, och den lägger jag i ytterkant så här, ungefär där det rörliga locket är på mig, om man säger. Och sedan så drar jag in den hela vägen in, för jag ska göra typ som ett sotat half cut crease liknande grej. Så jag lägger den hela vägen dit. Det här är nog min favoritgrej som Kylie Cosmetics någonsin har släppt, tror jag. Den här formulan är jättefin verkligen. Nu går jag in på Take Notes, som är här borta, och lägger precis över det här med en Sigma E25, som är en av mina favoritpenslar. Och jobbar liksom, jag mjukar in den här direkt in i den här. Och direkt när jag är färdig med det,
så kommer jag gå in i färgen bredvid som heter Peaches och blända längst upp, och det gör jag helt enkelt för att jag ska få mycket dimension liksom på de olika, och jag gillar att använda många penslar för att jag inte ska blanda ihop färgerna mer än alltså mer än vad man absolut måste, så Sigma E40 ifrån Sigma såklart. Och som sagt en så. Nej men det, jag gillar helt enkelt att ha olika penslar för olika färger för att det gör att saker inte blir lika så här smutsigt eller du vet så. Även om de ska in i varandra så vill jag kanske inte använda den mörkaste och så. Ni förstår. Och den bländar jag då hela vägen uppåt. När jag har skuggat färdigt då återgår jag till min ögonskuggsbas. Jag tar ut lite på handen. Och om ni undrar vilken färg jag har den här så har jag nummer 03. Sedan tar jag en platt liten pensel och skär ut ett half cut crease. Och som sagt hur man gör det här är lite frivilligt. Jag ska visa er här på ena ögat men jag kan inte prata när jag gör det. Men jag brukar titta lite neråt liksom i en spegel för att få vinkeln. Och sen slappnar jag av och ser till att den är jämn innan jag fyller i den färdigt liksom. Sen brukar jag också ta mitt lilla finger i kanten. Man kan också gå in med en pensel eller med den pensel man använder för att lägga den mörka först eller så. Men jag ska ändå lägga på både skimmer och sota den här ytterligare. Så jag bara kör lite så att den bländar in innan den torkar liksom. Innan jag nu då går in med ett skimmer så tar jag den mörkaste som heter brunett. Och den är nästan svart, inte riktigt. Och på en platt pensel sen som ändå är lite fluffig. Det här är detailed blending brush ifrån det. Och sen så kommer jag och sota den längst ner. Lite mer än halvvägs in på ögat, förstår ni? Majoriteten är ytterkant för att jag vill ha det här riktigt sotiga längst in. Men jag drar in den också... relativt långt. Jag hoppas att ni ser. Så i ytterkant börjar vi jobba in den. Och varför gör jag då inte det här först? Jo, för det kan vara lite svårt ibland att uppleva eller uppfatta hur mycket man ska sota. Jag gillar ju att gå från mörkast till ljusast, men nu vet jag också att den här skuggan är otroligt pigmenterad och klarar av, eller vad man ska säga, och lägga det mörka uppe på sen liksom. Men sota och sen i ytterkant är det viktigaste tycker jag. Så man verkligen får det här mörka V-et här ute. Sen så är skimrarna fantastiskt fina i den här. Alltså bara den här som heter Cheese Golden, ni ser ju bara, är magnifik. Kolla här. Men jag skulle vilja göra någonting som inte bara är bronsigt idag. Och då tog jag nämligen fram det här. Det här är LO Cosmetics. Och LO Cosmetics är ju Linda Hallbergs märke. Hon är en kult-influencer liksom. Oj. Jag satte nageln i den. Oh my god! Ta det lugnt! Och jag tänkte i alla fall att vi skulle använda de här för att få lite färg och lite dimensioner. Och här är såna här riktigt sjuka 3D-skuggor. Och jag tror att jag ska ha Crush som är här och Success. Så jag börjar tror jag med Crush. Alltså de här är så fina. Och sen kolla bara. Nej, vad sjukt. Sen är jag ganska noggrann här uppe. Så att det verkligen blir en sharp edge. Nej, kolla. Nej, men han är så fin. Han är så fin. Helt vansinnigt. Och så bländar jag då ner i den här mörka. Jag kommer gå in med den mörka en gång till och liksom förstärka den. Eftersom jag vet att de här är väldigt pigmenterade. Går sedan in med Success längst in på ögat. Men alltså de här är vansinnigt fina. Alltså de är så fina. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. De är verkligen helt galna skimmer. Om ni följer mig på de andra plattformarna, TikTok, vad heter det, Instagram och så. Så har ni nog sett mig använda de här en hel del. Ja, men de är så jävla fina. Kolla bara vad pigmenterade och härliga och fantastiska alltså. Sen går jag då tillbaka, nej. Gud, jag tänkte peta den här. Sen går jag tillbaka till förra skuggan och förra färgen. Och bara förstärker lite. Alltså skimret får fortfarande vara där. Men den här mörkheten vill jag ha längst ner i fransroten liksom. Blir väldigt fint. Väldigt så. Kommer bli avsnyggt när mascara och fransar och så är på. Damn. Sen tänkte jag använda ett par fantastiskt fina fransar. De här är från märket House of Lashes, som är ett fantastiskt fint fransmärke. Och de har gjort en collab tillsammans med Patrick Ta. Och jag hade, det var typ det närmaste jag kunde komma en influencer eller så kändisbrand liksom. Älskar i alla fall de här, de är jättefina. Jag använder de här väldigt gärna ofta på
typ när jag sminkar bröllop på så mycket. Deras trebensfransar är fantastiska i den här kollektionen. Men så här ser de alltså ut. Så jag ploppar på dem, ni får se hur de ser ut. Och sen fortsätter vi med fransen. Ja, men alltså kolla vad fina de här fransarna är. De är verkligen så fina. Jag kommer lägga det här bruna sen under ögat. Men jag tänkte att jag skulle ha den här också i ögat. Jag är för dålig på att använda kajaler och sånt. Trots att jag älskar det och jag tycker det gör jättemycket med look. Några av mina favoritkajaler är också ifrån LO Cosmetics. Jag tycker att de gör dem otroligt bra. Och jag älskar den här som heter Sau Flash. Det är en... den kommer inte synas jättemycket. Alltså så, men ni ser ju den här. Den är liksom... åh, nej men den är bara så fin, jag kan inte förklara. Jag ska lägga den i min vattenlinje. Den kommer göra så stor skillnad sen liksom, den looken comes together, om vi säger så. Nu fortsätter vi med basen. Och basen idag, först kommer jag att använda de här. Det här är från Nimia, som är Nikki Tutorials egna märke. Och jag har recenserat de här, men den recensionen var på min Instagram. Och jag tror inte att ni har sett dem här så jättemycket på min YouTube-kanal. Så jag tänkte... why not? De här är jättetrevliga. Det här är alltså Glow Packed Serum. Och som ni ser så är den här blå. Och den är jättefin. Det här är ett lystgivande serum. Och precis som jag sa när jag recenserade de här. Det här är jättetrevliga produkter. Man får superfint resultat. Och det märks att de har tillbringat väldigt mycket tid att ta fram någonting som Nikki Tutorials verkligen tycker om. Och jag gillar de här. Jag vet inte, jag har bara inte älskat dem. Jag älskar dock förpackningarna, de är skitsnygga. Jag älskar alltid med dem så, men jag använder dem inte så mycket. Och jag kanske borde använda dem mer, för de är verkligen trevliga produkter. Som ni ser så får jag ett jättefin lyster i huden. Men den riktiga stjärnan är ju krämen. Ska jag se här nu då. För det första så ser ni, jag har inte använt jättemycket. Kanske en tredjedel av burken eller så. Men den har en jättefin lyster. Jag trodde att de skulle ha släppt fler saker vid den här tiden. De har ju släppt läppprodukter nu. Som jag inte har testat än. De här är också väldigt doftsatta kan jag säga. För er som är känsliga mot det. Men jag kanske borde testa deras läppprodukter. Men jag trodde liksom att de skulle ha testat. Eller släppt mer saker vid det här laget. Det måste ju vara typ ett år eller så sen. Oj! Har den här blivit dålig kanske? Nej, den var kanske så här. Jag har inte använt den på ett tag. Den brukar inte vara så vit eller? Jo, det kanske den brukar det vara. Bara att jag har hunnit glömma det, för jag har inte använt den så jättemycket som sagt. Så, nu har den sjunkit in lite. Men alltså ni ser ju vilken fantastiskt fin lyster det är. Och den är jättefin på min torra hud under makeup alltså. Jag tycker verkligen att den är really good. Jag kör lite mist i det här steget också, ni vet att jag älskar att göra det innan foundation. Det här är Kajas, och som sagt Kaja Cosmetics är Bianca Ingrossos märke. Och det här är That Dewy Look, den bästa misten de har tycker jag. Och den är så återfuktande och lystergivande. Alltså verkligen så himla härligt, tycker jag verkligen om. Jag låter den sjunka in lite grann innan vi går in med foundation. Foundationen som jag har valt är en foundation som jag älskar jättemycket men använder alldeles för lite. Och det kommer från kändismärket Huda Beauty. Och det är deras Glowish Range, som är typ en lystgivande, mer lätt, mjukare typ av smink än vad Huda Beauty egentligen har. Och jag har den i två färger. Båda färgerna är ganska mörka för vad de heter. Den här som jag använder heter 01 Fair. Och alltså den är, it's pretty dark alltså. Men ni ska få se hur den ser ut på mig. Jag älskar i alla fall den här super mycket. Jag tycker att det är en jättetrevlig foundation på alla sätt och vis. Men som sagt, eftersom färgerna inte har varit perfekta, så har jag liksom dragit mig lite för att använda dem. Men den är superfin. Och som sagt, Huda Beauty är verkligen ett sånt där kändismärke eller influencermärke. För det är ju faktiskt vad Huda Beauty är ifrån början. Hon är ju en av världens största skönhetsinfluencers. Och det är ju så hon har byggt sitt brand liksom. Men den här är så jävla trevlig. Och nu så är den här, som sagt, det här är den ljusaste färgen de har i Glowish. Den heter ju då Glowish Multi-Dew Skin Tint. Och jag tycker att den har alldeles för mycket täckning för att kallas skin tint. Men nu då, som sagt, när jag har lite färg, alltså även om inte jag är en person som ligger och pressar i solen, så är man ju ändå utomhus, så jag får ändå lite färg. Och nu är den helt ok, även om det inte är en 100%ig perfekt match. Och jag kan bara säga det igen, alltså den här svampen från Kaja är löjligt trevlig. Jag måste beställa en ny, för den börjar bli lite, gå sönder lite nu och så. Jag måste beställa en ny nästa gång jag beställer ifrån Kaja.
Nej men alltså min hud ser för fin ut. Den är verkligen superfin och sitter jättefint hela dagen. Jag fortsätter på Huda Beauty spåret. Det här är ju något som jag har pratat om ganska mycket på senaste år. Och jag tycker om den jättemycket. Det här är Huda Beautys nya concealer. Och den heter Faux Filter Concealer. Det här är i färgen Meringue 2.1 Neutral. Och jag tycker om den här jättemycket. Jag tycker att den är så himla bra. Det som jag tycker är allra bäst med den här, det är ju att den sitter så himla fint hela dagen. Nu kommer jag sätta den idag för jag har ett puder som jag verkligen vill prata om. Som jag har verkligen ändrat åsikt om. Men annars så behöver jag typ inte sätta den här på min torra hud. Och jag vill verkligen säga att jag är torr även under somrarna. Så saker kan ju verkligen utspela sig annorlunda om ni är oljiga eller kombo eller så. Men jag som är torr. Jag älskar den här. Och den sitter så fint. Alltså kolla bara hur fint den sitter. Alltså den här kombon ihop var ju dödlig. Jag har inte testat just exakt glowish och så här. Vad heter det? Glowish skin tinten och den här concealern ihop. Men jädrans vad fin. Oh my god. Oh my god. I really like it. Vi har ett Kaja stick. Det här pratar jag om alldeles för mycket. Det här är ju Kajas BB stick. Och Bianca använder 50W som bronser. Jag gillar att använda 30W. Ni ser att den är liksom inte jättemörk på mig. Men alltså den här är så jävla fin som en bronser. Den är jättefin som en foundation också. Men som ett bronserstick. Alltså den borde ta den här formulan och göra actual bronserstick. Krämrås, allt sånt där. För den här är så himla trevlig och god. Jag gillar faktiskt en pensel till det här mest. Jag är ju verkligen en svampperson. Oh, det här är Hiccup! Och det är ju också ett influencermärke. Det här är en av mina favoritpenslar till vad heter det, krämprodukter. Det är Ergonomic Base ifrån Hiccup. Nej men alltså den här, de här BB-stickerna alltså. De är ljuvliga. De har ju också typ så här lätt medium täckande liksom finish. Men de sitter så jävla fint på huden, jättefint som foundation, men framförallt för att skulptera ansiktet. Alltså, oh, det är liksom dödligt och ni ser ju vilken bra bronzer det här är på mig. Jag skulle som sagt säga, jag har 50W också, men den har jag, ska bara klia lite här, den har jag inte använt så mycket. För den är så himla mörk på mig. Annars var det den som jag köpte, typ som en bronzer stick eller så, men alltså. Mina bas! Oh my god! I really, really like it! Vad tycker ni? Shit, jag älskar när det blir en sån här jävla snygg bas. Perfekt, jag som ska lämna hemmet idag. Nu kör jag rouget då. Och det här är ju från Selena Gomez märke Rare Beauty i färgen Hope. Deras liquid, soft pinch liquid blush. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om de här. Det här är ju livets blush alltså. Jag tycker att de är så jävla bra. En av de bästa influencers/kändisprodukterna genom tiderna. Alltså kolla bara. Mm, jag gillar ju också då en ganska dov blush ändå. Men I really like this. Alltså den här är så bra. Jag tror jag ska lägga lite mer här. Nej, den är så bra. Jag dör. Åh, jag älskar när det blir. Jag ska bara lägga lite till och så blir det jättemycket till. Men alltså nej, det här är bara, det här är bara livets jävla blush alltså. Och de här sitter hela dagen, det spelar ingen roll alltså. Jag har svettat, sprungit, festat, you name it, i de här. Och de sitter alltid perfekta när du kommer hem igen på kvällen. Så, I really like that for us. Och Rare Beauty tycker jag är så himla, alltså jag vet att det är mycket snack om det på sociala medier, men jag tycker att vi ser väldigt lite av Rare Beauty i Sverige. Och jag fattar inte hur, för det är ju ett helt fantastiskt märke. Och som sagt, jag ska prata om ytterligare en Rare Beauty produkt till sen. Men det här är det bästa rouget, och jag har pratat om det här jättemycket på senaste. Och jag vet det, men den förtjänar allt. Allt i hela världen förtjänar det här. Och nästa produkt är då Rare Beauty, för jag ska då sätta basen lite grann. Och vanligtvis så här år så är jag ju så himla, du vet, jag behöver typ inte det så himla mycket. Men jag gillar att sätta lite under ögonen, T-zonen och så, för att jag inte ska se för glansig ut. Och det här är Rare Beautys Loose Powder. Och den heter bara, den heter nog bara Loose Powder, kanske Setting Powder heter den till och med. Jag har den i färgen Light. Det är 10 gram i den här, så den är inte superprisvärd, men inte heller superdyr. Men det här Setting Powderet, oj förlåt, jag puttade hela er nu. I'm so sorry, so sassy. Vad jag skulle säga, jo, jag är inget så här superfan direkt och bara wow, I love this. Men alltså jag har
växt den här, så jag älskar också förpackningen. Inuti här så är det som en liten, ser ni, skjut. Och då får man då ut pudret i locket. Jag gillar den här jättemycket, färgen är också perfekt, eller vad ska man säga. Nu tar jag först bara puffen utan att ha någonting på det, så att det inte är något. Och sen tar jag pudret under ögonen. Jag hatar att vika, I would never. Men jag gillar att pressa in med en puderpuff. Det gör livet alltså. Åh! Det här är för övrigt Tati Beauty som inte längre finns. Som är alltså Tati Westbrook influencern alltså. Hennes märke. Och jag saknar henne så mycket, tänkte säga. Nu är jag ju tillbaka på YouTube, men jag saknar hennes märke så mycket. Jag undrar när vi får se någonting liknande från henne. Nej, men det här pudret är liksom... Åh! I love it. Alltså det är så himla fint. Och jag är så chockad bara att jag brukade tycka, nej, det är bara okej. Okay. Men alltså nej, det är mer än okej, okay, Margareta. Det är så bra. Alltså det är så bra. Det är mjukt och det sätter jättefint. Nej, jag älskar det. Sen tar jag alltid svampen bara, trycker in den sista. Och sen mistar vi lite grann som får torka in under tiden som jag gör klart ögonen bara. Så mist, mist, mist. Och då är vi ju... Åh, vad god den här är. Då är vi tillbaka på Kaja Cosmetics. Varför är den här bra då? Jo, men alltså glowet är unreal. Det kommer liksom se ut så här nu för alltid. Det smälter ihop allting så himla bra. Jag älskar flaskan. En av Kajas absolut bästa produkter ever alltså. Nu gör jag klart ögonen och så hoppar vi vidare. Ah, jävlar vad jag är snygg, hörni. Det får vi ta sen, hörni. Men nu, highlighter. De här är från Ida Varg Beauty. Obviously Ida Vargs märke är så jävla fina. Highlighterna är magnifika. Jag kommer använda två av dem för att jag har älskat att kombinera dem. Jag tar en highlighterpensel här ifrån vad heter det? Ifrån Anastasia Beverly Hills. Först har jag lagt liksom en, åh, kolla vad på den här. Det här är alltså Dorado. Alltså kolla vad fin. Jag är tillbaka förresten i 2016 och vill ha jättemycket highlighter nu igen. Jag vet inte varför, men jag är det i alla fall. Så ni får låta mig vara där och så syns vi en annan dag om ni inte gillar det. Och så lägger jag alltid så. Sen så tar jag den ljusare som heter Kava. Och den är bara lite ljusare på toppen av den här. Och sen lägger jag den precis på toppen av mitt kindben, förstår ni? Här liksom. Sen ska vi väl ha lite, som jag är så, har så lite kläder idag. Alltså jag har ju bara klinne här. Eller det är en byxdress, men så kör vi lite här också. Ja, den är för fin den här. Jag kan inte sluta. De här från Ida Varg är magnifika, hörni. I have nothing else to say about that. Och sen är basen färdig. Och jävlar vad mycket glow det blev. Men det är okej. Okay. Läppgrejerna har jag älskat också. Det här är från märket Hiccup, som är Vilma Holmqvist märke. Jag har testat dem inne på kanalen. Den här färgen är min favorit. Det här är deras Mad Precision Lip Pencil i Toasted Apricot. Och det matchande lipglosset. Och den här kombinationen är dödlig. Alltså den är så himla fin. Så jag applicerar den. Alltså man kan ju lätt ha bara den här läpppennan. Den är perfekt vaxig. Sitter hela dagen. Magnifik. Men jag gillar ju en glossy lip. Och den här läppglansen är... Ah, den är så bra. Alltså den är så bra. Och det sista vi ska prata om i den här videon innan vi wrappar upp den är att jag tänkte ta en riktig kändisparfym som jag har älskat. Och som vi pratar kändisar, vi pratar influencers. Jag tänkte inte att jag skulle ta Kaja eller så, utan vi ska faktiskt prata om det här. Det här är från Ariana Grande och det här är Cloud. Och den går ju också att ta ut så här om man inte vill ha stora molnet. Men alltså den här är relativt ny hos mig, men alltså den är så trevlig. Den påminner otroligt mycket om Baccarat Rouge, om man gillar den. Det är ju, det är inte en motsvarighet, alltså det är inte en ren dupe, utan det är bara en supertrevlig, ganska pudrig, söt, flörtig doft som jag tycker jättemycket om. Jag har älskat den här på senaste och den är bara så himla fin och så himla god, den är billig, ja. Nej men alltså den är verkligen så bra, så att är ni sugna på att testa en riktigt härlig, flörtig, sexig kändisparfym, så tycker jag definitivt att Ariana Grande är ett jättebra alternativ. Men superkul video tycker jag att spela in, jag känner mig skitsnygg och jag tycker det är så roligt att prata om kändis- och influencermärken. Jag vet att ni också brukar tycka att det är roligt. Tack så jättemycket i alla fall för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt att det var roligt. Det tycker jag. Glöm inte bort mitt samarbete tillsammans med HelloFresh. Det är som sagt
sagt en supertrevlig kod som jag hoppas att ni gynnas av. Och jag hoppas att ni tycker att HelloFresh är roligt. Jag älskar ju som sagt HelloFresh. Jag tycker att de har fantastiskt, fantastiskt utbud. Och det är så roligt att hålla på och laga maten. Och som sagt, det underlättar i min vardag otroligt mycket. Så jag hoppas att ni testar om ni är sugna. Glöm inte bort att länken, all information och så står nere i beskrivningen. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.